Det blir alldeles utmärkt. Peter Weibron, matchdag, Myresjös Arena ikväll klockan 19.00. Östersunds FK på besök. Fortfarande obesegrade, eller hur ska vi tolka den senaste spelraden? Ja, så är det ju. Vi har ju 6 matcher där vi har plockat poäng i samtliga. Sen givetvis har vi ju haft matcher här nu på slutet där vi har tappat ledningar och givetvis en liten negativ stämpel över det. Men tittar man på matcherna i sin helhet så tycker jag ändå vi har gjort bra insatser. Vi har blivit ganska hårt bestraffade på de misstag vi har gjort och det måste vi förbättra. Och vi har jobbat ganska hårt den här veckan på i vårt försvarsspel, hur vi ska agera vid olika situationer. Det är lätt att det går troll i det när man börjar se ett negativt mönster att i slutet släppa in mål. Hur hög är anspänningen i truppen inför kvällens match? Ja, den är väl naturligtvis hög. Vi vet att vi är ett bra lag. Vi har tränat på grejer som vi har gjort mindre bra. Vi har haft väldigt bra träningar i veckan. Anspänningen ska vara hög. Den får sen inte bara gå ut över situationen i matcherna som det kanske har gjort. Men det är lätt att stå här och säga, det är en helt annan grej att vara på planen och du ska ta beslut på väldigt, väldigt kort tid och ibland blir det rätt och ibland blir det fel. Det får bli mindre fel än rätt. Vi har ju spelat mot Östersund tidigare i år. Vad har vi och publiken att förvänta oss av kvällens gäster? Nej, kväll hoppas jag blir en riktigt trevlig match. Det är 2 lag som vill spela fotboll, som vill spela sig igenom lagdelarna. Vi hoppas att vi kan fortsätta skapa mycket chanser. Vi får se upp med i Östersunds spel, det är ju deras snabba omställningar med speciellt Modo Barron som har bra speed och kan göra sin gubbe. Det ser vi som det största hotet egentligen från Östersunds sida. Vibbe, om vi ska... Nej, vi ska inte tippa resultatet, va? Eller ska vi? Om du frågar mig så går jag alltid för seger. Bra, Vibbe. Lycka till ikväll. Tack.